Japan. Yee-hoo! Tokyo, Japan. Nej. Är du förkyld eller? Man ska se ut så här i Japan. Det är modet. Väldigt intressant mat här i Japan. Man kan till exempel få korv med bröd på pinne. Var det? Helt okej. Wow, det här är kultur. Let's go get extreme. Unstoppable, it was always cool.
car. I put the pedal down to make some time. There's something good waiting down this road. I'm picking up whatever is mine. I'm running.